Hej där ute! Då är det tid att visa en film om när jag använder den här krympskivan som jag gjorde. Om vi går tillbaka i mina filmer och tittar, så finns det en film som heter att jag tillverkar en krympskiva till krympa plåt. När det har hänt lite missöde, när man har svetsat eller om man har riktat eller något sånt. Och här är det första gången jag använder den här krympskivan. Så att det kan vara rätt intressant för er som kanske får för att köpa eller bygga en krumpskiva och aldrig har använt det. Så behöver ni inte göra de misstag vi har gjort när jag provar mig fram här i början. Så att, titta på det för er som är intresserade av hur man kan behandla en plåt när man har svetsat den. Man kan också få, ni som har hållit på lite med bilar och kanske hållit på lite med bilar, med slipar, så kan det vara uppåt. Små uppåtbulor. Då får man ju regel knacka ner och sen spackla över. Men en sån krumpskiva, han plockar dem uppåt. Om du kör så nätt med den och värmer och kyler sen, så riktar plåten sig bara rak. Här försöker jag då plocka en stor oljkan som jag har fått där förmodligen, som jag har svetsat så högt upp på dörren. Så att, och det lyckades, men det tog många timmar innan jag hade det. Så att, det är mycket hopaklipp nu. Jag kan inte... Ja, den här filmen, det var 3 timmar lång. Vi skulle se allt som jag gjorde innan jag fick den här till att sätta sig. För det fick jag. Det blev väldigt bra faktiskt. Ha en fin vecka där ute. Så hörs vi. Hej då. Ja, och här har jag bytt plåten igen här uppe. Liksom mitt på dörren. Jag skulle prova gjort den här, men... Det är inte lätt, för den är jävligt svängd, en sån här dörr. Och det var lättare att bryta han där på mig för att kunna hålla han i hjul. Jag kommer ihåg när jag slipade plåtan här, alltså. Jag tror dörren hängde på... Den var bytt innan den här. Så det var därför också det blev här uppe. Jag kunde inte hitta den här till exempel. Men han var bytt innan, så jag fick ta en del bra bit på. Och när jag tog väck spacklarna så hängde hela dörren på ett par centimeter, så som det hade spacklat upp den. Många gånger när man gör vägrar och det dyker upp sånt, så kan man ju liksom trycka lite sur på folk. För man har redan stackars sauter som har svetsat här som fan, och sen har hela jävla dörren hängt sig i värmen. Så därför blev jag bytt här och så är det. Så att det var brutalt med spacklar här liksom. Mitt i liksom dörren. Jag ska visa här nu också det fenomenet som var på den andra dörren, för er som har kollat på den andra filmen. Va? Så jag ska ställa om lite grann här så det är lite lättare att visa. Ja, den här dörren är ju liksom gjort i stort sett likadan. Det är bara att den är bytt ena här uppe. Va? Jag har knackat runt plåten så som jag gjorde innan, och då fick jag ju då. Plåten blev rak, ni kommer ihåg den som sen den här filmen. Men om man tittar här, så är den plåten är 1,5 mm. Den går inte någonstans här. Om jag får säga det själv, så är den stort sett helt perfekt. Och den är jävligt rund, man ser ju där, va? Där upp till dit och ner till dit, va? Så han är väldigt rund, och även på det hållet är han ju. Men jag har smålat den i hjulet. Fram och tillbaka för att få den här formen på hjulet. Annars hade jag inte fått fram den formen, för då hade han varit rent rak. Liksom. Han hade inte varit rund. Och det har väl betytt att det har blivit spänningar på det hållet. Så när jag har slått runt plåten här, så har han inte dratt den med sig på det viset så att den har varit rak. Det är en gissning, men det känns så. Här är liksom ingenting att säga. Den är i stort sett perfekt. Det är ju skoj när man kan lyckas stå det så och kan rulla det i hjulet och få detta slutresultat. Jag är långt ifrån någon expert på engelska hjulet och sånt. Jag gör det rent för lite. Så jag ska försöka nörda ner mig mer. Men nu är jag inne i detta. Fick upp den, så jag försöker få ihop detta så vi kan få lite lugn och ro och göra lite annat. Bleka lite istället för att bjuda fram detta nu. Men
Så nästa gång jag byter så. Va? Det är ganska vanligt man byter den biten. Man byter inte ena där uppe om det inte behövs. Då ska jag också rulla det hjulet typ, så man kan få liksom, en liten båg. Liksom. När man sätter ihop han där till exempel och man inte har rullat den så får man ju bågen. Va? Men det är som man liksom tvingar man lite där. Sen när man drar man va? Så, bam, så ställer man sig rak istället. Va? Så att... Det kan ju vara en tanke att höra. För det är roligt att få ett resultat nu. Så att nej, det har inte krävs något spack överhuvudtaget i stort sett. För då kommer jag att spackla det ändå och slipa regn. Det kan ju vara någon smått efter hjulet när jag har rullat. Va? Ja, den här dörren är ju liksom gjort i stort sett likadan. Det är bara att den är bytt ena här. Jag har knackat runt plåten så som jag gjorde innan och då fick jag ju då plåten blev rak, om ni kommer ihåg den är så senare filmen. Men om man tittar här så är den plåten är 1,5 mm. Den går inte någonstans här. Om jag får säga det själv så är den stort sett helt perfekt. Och den är jävligt rund ur vad man ser där va. Där upp till dit och ner till dit va. Så han är väldigt rund ur. Och även på det hållet är han ju. Så det, men jag har rullat den i hjulet va. Fram och tillbaka. Så får den här formen på hjulet. Annars hade jag inte fått fram den formen. För då hade han varit rent rak liksom. Han hade inte varit rund va. Och det har väl betytt att det har blivit spänningar på det hållet. Va? Så när jag har slått runt plåten här så har han inte dratt den med sig på det viset så att den har varit rak. Det är en gissning, men det känns så. Här är ingenting att säga. Den är i stort sett perfekt. Det är skoj när man kan lyckas få det så och kan rulla det i hjulet och få detta slutresultat. Jag är långt ifrån någon expert på engelska hjulet och sånt. Jag gör det rent för lite. Så jag ska försöka nörda ner mig mer. Men nu är jag inne i detta. Pickupen så jag försöker få ihop detta så vi kan få lite lugn och ro och göra lite annat. Leka lite istället för att bjuda fram detta nu. Men så nästa gång jag byter så... Det är ganska vanligt att man byter den biten. Man byter inte ena där uppe om det inte behövs. Då ska jag också rulla det hjulet så man kan få liksom, en liten båg. Liksom. När man sätter ihop han där till exempel och man inte har rullat den så får man ju bågen. Va? Men det är som man liksom, tvingar han lite där. Sen när man drar han så, bam, så ställer han sig rak istället. Va? Så att det kan ju vara en tanke att höra. För det är roligt att få ett resultat nu. Så att nej, det har inte krävs något spack överhuvudtaget i stort sett. För då kommer jag att spackla det ändå och slipa regn. Det kan ju vara någon smått efter hjulet när jag har rullat. Va? Innan jag har fixat sån här oilkänning så har jag då använt hammar och dolly. Och sen har jag kört den på baksidan med en fiberrondell. Men den blir fort bränt och det... Ja. Har man ingen sån så är ju fiberrondellen tummen upp. För det är ju det eller ingenting alls. Fördelen med den här är den är ju väldigt skonsam också. För kör du på med gasverk och du knackar där så är det risken på att den reser sig lite grann för varje sånt gasställ du håller på med. Och sen, ja, det kan vara lite jobbigt för mig om man inte håller på med det ofta. Så att jag har här då. Och jag har ju tagit lite såpa i vattnet så det blir lite mer och kyler lite bättre och det blir inte så det blir behagligare att arbeta med. Och sen har jag då en torr trasa till torka ner. Den här är inte den allra bästa kanske. Vi får börja med den får vi säga. För vi kan ta en handduk. Och sen är ju då idén att man ska hitta liksom själva stället mitten och sen kan man börja så nät och se. Här är ju inga ryggar som jag ska ha ner utan det är bara helt en oljekänning som har blivit en svets. Vi ska se om vi kan krypa tillbaka den här plåten och få den till bli stabil. Jag ska visa en gång till här vad det är sånt.
Den är väldigt lätt. Känns den samma att den sitter där. Jag ska prova att köra lite ner. Och det blir väl många pass. Inte långa utan många pass. Och så får man bygga upp det. Jag vill ju ny som ni är. Nu när det gäller detta. Så att, med en rostfri squeaking disk. Eftersom jag kommer att tillföra värme på den här oljekannen här så ställer jag dörren upp så att risken är om jag tillför värme och den ligger ner kanske är tyngden här att den börjar hänga. Det är bara mina egna idéer. Till exempel om jag hade gjort det på ett tak och det hade varit svamptak så hade jag nog först dratt med den buckeldragaren så dratt upp det liksom så man fick en överspänning. Skulle få en överspänning på plåten och sen hade jag då kört med sprinkendisken som jag fick ner den. Men jag ska se om jag kan undvika det så dörren står istället då när jag kör fram. Så vi har ju den här va. Där sitter han där. Man kan ju säga den är i stort sett där. Vi får prova och se. Vi kör han då. Det är svårt att trycka med den, för fort jag trycker så går oljekannen in så jag har lagt en bräda så och tryckt ner en bräda så som stöd. Så ska jag se om jag inte kan värma plåten rejält med den här nu och sen ja, ta väck dem så ska den nog kunna lösa sig. Men som sagt, så fort jag går på med vinkelslipen och dunk så skjuter den in. Det kan hända att jag gör något som inte är... Ja, jag vet inte. Som sagt, träning ger färdighet. Vi ska prova detta, ska vi se. Ja, då har jag tagit väck strävan där bak och då kan man säga att den är hälften så stor nu. Va? Så att det är som de som sagt och som håller på mycket på sådana här squinking-disk att det är ett väldigt tidsödande jobb för du kan ha den där va? Sen kan du blå man där så du flyttar du upp den någonstans så ja, det tar sin lilla tid. Man säger här är ju nu här va. Men han är inte alls så stil som han var innan. Så att där är hopp om det. Men det är tidsödande och man får ju tänka lite så att om du har en sån och du slår ner den och du spacklar till exempel, det är inte bra för då trillar den ut igen. Eller om du skiter i den så står han ju så rustad när du kör. Och har du då målat och kanske spacklat runt omkring någonstans så kanske allting spricker. Men det känns som att jag har hopp nu för att som sagt, det är tidsödande och det tar tid att lära sig och hitta liksom. Men vi ska nog lösa det. Lugn och ro. Jag har satt en där och en där. Så det är här vi ska inrikta oss nu runt. Alltså känns det som att jag har kommit på liksom, lite grann vad man ska göra. Jag har liksom kört för mycket runt på kanten och liksom varit lite sådär små roligt att man ska göra något fel. Nu kör jag på hela skivan. Jag ska visa här. Det verkar som det sätter sig nu här på något vis. Vi kan se här nu när vi tar detta. Så man ska liksom gå in med liksom hela, jag kör på hela den och innan körde jag bara lite här ute. Ja, så man får en liksom lite större yta man värmer för den oljekärningen har ju varit så stor. Det är ingen liten grej. Så att,
Men sakta men säkert ska vi nu fan jaga väkten. Ja. De stannar inte inuti han. Jag tror jag kan leva med detta. Jag tror vi får ha upp på originalet. Så det är samma där. Till slut. Jag ska visa lite grann här. Faktiskt. Viktigt är att han går inte in. Han går inte in och blir kvar inne, va? Det är ju det man ska göra. Så är en drivplåd. Lite svampet, annars vore det konstigt. Så att... vi får betrakta den som färdig. Den var enorm, han var ju hela här. Där i frön, alltså hela den här. Det kan också uppkomma när jag har svitsat där och samtidigt slått ihop en där. Det vet man inte om den har villat leva i öppen. Det är svårt att säga när man är en glad amatör. Så händer sådana här grejer, men man måste ju fixa det. Va? Jag har säkert suttit här nu off-kamera i 2-3 timmar och hållit på med den här. Va? Jag har förmåga att stänga väck allting och liksom bara kötta på det jag håller på med. Och till slut så brukar det faktiskt gå. Om man bara är i trägen och ger sig jävelen på det. Och inte försöker hitta för många genvägar. Va? För börjar man hitta genvägar, då ska man sluta för kvällen. Va? För då börjar det att man bankar på andra ställen och hej och hej. Och sen är det bara catfight allt upp. Man måste vara beredd och liksom vara fokusera. Ja, då fortsätter vi på nästa del av den här dörren.